Hei Europa, nå er jeg klar med min om man kan si det. Jeg skal fortsette at spille her, men nå har jeg gjort det som et litt eventyr. Det er en omgjord her på den stipsale. Så vi skal ta Det kan man ha. Jeg vet ikke hva for at jeg behøver å ha noe. Lens av kjøsene. Hei, du er Harry Potter. Hitta hem til byen. Og lämna där. Vem vet? Kanske Lord Voldemort kommer. Med vänliga hälsningar. Och hoppna om jag omvända. En vän. Så jag ska hitta byen då. Da får jeg skrive hva spor jeg skal. Solen er på vei opp, så det er bra. Torsdag. Funker bra her, torsdag. Dun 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 dun. Her er vulkanen. Da må vi være nær byen. Yes! Vet alltid du har rett. Det er bra. Nej, nej, nej. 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 Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. Nej. Nej, jag vill inte. Så det. Jag har ingenting. Jag ska hitta hem då. Nej, jag måste hitta hem. Kanskje jeg skal ta alt. Utsett bok. Min avkastbok til kaka er to. Sånn, nå er han her på et hønne. Hitta Dumbledore. Han kanskje har noe godt åt det. Det er felstavet noe. Det er faktisk kalt det her. Der var det selv. Dit oppe er det en som er litt der, så skal jeg hit også. Det er et veldig koldt eventyr, men jeg ville bare ha en innflytning på min survival-verd. Så at jeg ikke får ingenting. Jag kommer bli värre och släga er folk. Hitta nyckeln. Där är det skolt av stor adventure map. Yeah. Jag kommer inte in. Ja, han har litt så lite saker. Ja, stolt. Men så er det ikke å gjøre. Siste.
Du får gjøre hva du vil nu. Men Voldemort finns kvar ännu, eller finns ännu kvar. Hans undersoldater kommer på natten. Skydda landet ifrån dem. Så läser jag den här istället. Nu ska jag börja spela singleplay på det här, för det var bara någonting så att man kommer in i en roll, eller vad man ska säga, så att man får någon känsla. Det här har jag byggt nu, så jag har byggt de där två sakerna, så jag har byggt det enda jag byggt sen ni såg sist. Liten bunker. Kommer nu. He's coming now. Så den här är en liten stuga här. Ja, jag var in dit för. Och så har jag inrett här. Så det blev en kvar. Nu är jag upp och hem då. Men först ska jag ha ett korsett. Korsett i stan. Ja, men ni får skriva vad jag ska göra här eller om jag ska fortsätta bygga. Vilket jag ändå kommer göra. Eller jag ska spela Survivor. Sluta nu. Jag är Harry Potter. Jag behöver inte trappa. Jag kan flyga på min kvast. Kan man sätta flak? Jag har ingen kvast. Varför skulle jag vilja sätta flagg? Kan det vara en gris? Det här är mitt hus nu. Om de som börjar på serien, som kanske någon, jag vet inte. Så jag har byggt i klartid. Ja. Jag har byggt i klartid. Det här huset. Bin. Inte det här berget. Nu syns inte det. Och den här byn. Så jag byggde en ting. Så den där vulkanen kom nyss. Började bubbla upp. Nej, det är jag som har gjort den. Jag ska tro att jag börjar bubbla upp på rumma. Va? Så i början, så jag började. Min trollstav. Hända av den. Ska du ha valet om att komma och ta den? Vet inte jag. Om ni undrar skinnet så är det inte mitt vanliga skin, men ni får kolla i de andra videorna som jag berättar. Det är det andra skin som jag använder i de här, inte heller mitt vanliga skin. Det är bara sitt skin som jag skinnar till på skinnet. Man kan se så. Det kan man kanske inte. Det finns väl tolvstaden för jag behöver, annars dör jag lite lätt. Just det. En bok. En bok kan säga mer än 1000 böcker. Det är lite konstigt. Bra ut.